Venezuelas sak är vår. Om vi ignorerar Venezuela får vi betala med vår frihet. Den modiga kamp som det venezuelanska folket har bedrivit mot knarkdiktaturen har fram tills nu nästan bara uppmärksammats i spansktalande länder. Förhoppningsvis ändras det nu när María Corina Machado har fått Nobels fredspris. Hon har i årtionden kämpat för fred, frihet och demokrati med strikt användande av icke-våldsmetoder. Hon har öppet bedrivit denna kamp mot en diktatur som rutinmässigt fängslar, torterar och dödar sina kritiker. Hon har vädjat om internationell hjälp mot en illegitim regim som hellre låter miljoner svälta ihjäl än släpper makten. Machado riskerar sitt eget liv hellre än att fly, som 8 miljoner venezolaner redan har gjort. Därför erkänns María Corina Machado som en hjältinna i Latinamerika. Och det råder absolut ingen tvekan om att hon förtjänar Nobels fredspris. Nicolás Maduros regim i Venezuela har länge samarbetat med Ryssland, Iran, Nordkorea, Hezbollah, Hamas, ELN, Syrien under Assad och Libyen under Gaddafi. Alla dessa är knarksmugglare och Putin med sina kärnvapen är den högste beskyddaren. Venezuelas specialistroll är att raffinera kokainet. Koka odlas i Colombia, men den största delen av detta går till Venezuela enligt min sagesman i ELN, de som övervakar odlingarna. I Venezuela processas det från kokapasta till kokain i industriell skala, enligt dokument hos Department of Justice i USA. En stor del av detta kokain går säkert tillbaka till Colombia för att smugglas ut därifrån, medan annat först till Brasilien eller ut till havs. Venezuela, liksom Kuba, tystar diasporan genom att straffa deras släktingar i hemlandet. På detta sätt undanhålls sanningen från omvärlden och media i utlandet kan förmås att skriva att Maduro inte är en knarksmugglare. Det är allmänt känt i Venezuela att han är det. Och jag har också förstahandsinformation. Min organisation, Operation Libertad Venezuela, smugglade ut livvakten sedan 12 år till själve knarkkungen, inrikes- och justitieminister Diosdado Cabello. Livvakten avslöjade allt han visste om smuggelrutter, gömställen och vilka generaler som var inblandade. Det är nämligen den venezuelanska militären som sköter kokainaffärerna, övervakad av kubanska säkerhetstjänsten G2, som i praktiken driver den venezuelanska säkerhetstjänsten inklusive den militära. Fidel Castro inledde omedelbart efter sin revolution försök att ta makten också över Colombia och Venezuela med väpnade gerillor. I Venezuela så slogs det ner, men i Colombia lever ELN fortfarande kvar. Under 2 månader som deras fånge år 2023 lärde jag mig en hel del om dem.
De förde mig till Venezuela, anklagade mig för spioneri. Men hade det inte tillfångatagit mig så skulle jag inte ha fått reda på något och heller inte fått en gyllene chans att försöka övertyga dem om att Maria Corina inte utgör något hot, att allt är lugnt och att alla bara vill gå till val. De gick med på val och släppte mig. Och resten är historia. Redan Pablo Escobar, Fidel Castro och Daniel Ortega i Nicaragua var knarksmugglarkumpaner. Den nuvarande kubanska kartellen, som jag kallar den, är en direkt fortsättning som också länge har haft förgreningar i Sverige. Mina vakter i ELN sa att kokainet är ett vapen mot USA. Och de såg ingen ideologisk skillnad mellan Sverige och USA. Senare har colombiansk polis häktat en leverantör av kokain till Sverige som bodde i det område som jag konstaterat att ELN kontrollerar. En av kidnapparnas kusiner har kopplingar till svensk u-hjälp. Höga svenska tjänstemän har kopplingar till kokainkartellen. Så även Sveriges statsapparat står i fara att bli övertagen. Och därför är Venezuelas sak vår. Det är allmänt känt att det i Venezuela finns politiska fångar, tortyr, godtyckliga avrättningar och att regimen begått brott mot mänskligheten. Men det kanske inte är lika känt att den begått holodomor, folkmord genom svält. Samtidigt som hundratusentals människor svalt ihjäl i en hungersnöd skapad av regimen, något som vi började rapportera om för 10 år sedan, så fick regimen pris av FN-organet FAO för sin påstådda framgång med mattrygghet. Och något liknande hände i Haag, där åklagaren i internationella brottmålsdomstolen, trots bevis på brott mot mänskligheten sedan 2017, aldrig utfärdade någon häktningsorder. På sociala medier avslöjades det att han hade en nära släkting i Venezuela. Internationell organiserad brottslighet har tillåtits infiltrera sig i många år. Hela världsordningen står i gungning. Och därför är Venezuelas sak vår, liksom Finlands var det 1939.